Vi har ett underbart program och vi ska börja med en av våra internationella gäster som ska ge oss en liten överblick av läget idag. För igår var vi ju direkt ganska mycket på läget just för järnvägen. Men vi lever ju inte i en egen liten bubbla som ni vet, utan det här är ju någonting som påverkar, eller vill säga, omvärlden påverkar ju oss i väldigt hög utsträckning. Så till vårt hjälp att göra en sådan analys har vi ingen mindre än den tidigare utvecklings- och utrikeshandelsministern Ville Skinnari. Varmt välkommen. Jag vet inte, för mig gick ju hockeyn bra igår. Jag vet inte hur läget för dig, för dina matcher. Ja, Skellefteå. Och vann, och vi ska fortsätta imorgon i Tammerfors. Det är Tappara mot Pelicans som är mitt hemlag. De har svenska tränare i Tappara, så ja. Spännande. Ja, vi får hoppas det. Senare. Tack så mycket. God morgon. Och hälsningar från Helsingfors. Jag tänkte att jag kunde tala om geopolitik. Hur denna NATO-länderna, Finland och Sverige ska eller borde vara. Eller Kina-USA-relation eller EU. Men på riktigt, det är kanske bättre att fokusera logistik. Vad är betydelse av logistik idag för Sverige och Finland? Och hur den här rollen nordiska länder kunde och borde spela i världen. Så bästa vänner, tack så mycket att ha möjligheten att tala här idag. Det finns tre viktiga teman idag jag vill ta upp här. Först är total säkerhet. Och sen betydelsen av logistik. Och tredje punkten är gemensam nordisk plattform och engagemang. Från Helsingfors, Stockholm, Oslo, Köpenhamn som nordiska länder. Mitt första tema idag är total säkerhet. Finlands och Sveriges NATO-medlemskap var en naturlig nästa steg. Men NATO är bara en del av totalsäkerhet. Försvaret och myndigheterna spelar naturligtvis en nyckelroll i att bygga upp totalsäkerheten i samhället. Men här är också hela samhället viktigt. I synnerhet sammanhållning och viljan att samarbeta. Om inte detta finns kan man inte ha omfattande total säkerhet. Som sagt, dialogen mellan den offentliga sektorn och de privata sektorerna samt olika former av offentlig privat partnerskap spelar en huvudroll. Detta innebär en gemensam vision och ett intensivt utvecklingsarbete tillsammans med näringslivet. Den gemensamma utvecklingen av försvarindustrin och civilindustri står i centrum för detta. Europa behöver nu tänka som Airbus. Konsortiet, om vi vill bygga vår egen industriella framtid. Vi i de nordiska länderna kan göra mycket här och visa vägen. Mitt andra tema idag är logistik. Okej, det är järnvägsform. Finlands logistiska ställning förändras totalt. På grund av den nuvarande geopolitiska situationen har Finlands internationella tillgänglighet försämrats mycket, mycket. Logistiska lösningar och tjänster är nu av ännu större betydelse
för Finlands konkurs, konkursenkraft, framgång på exportmarknader till exempel och resiliens. Nya förbindelser från öst till väst ligger i centrum. Här spelar industrin en nyckelroll. Sverige investerade rejält. Vi hoppas att Finland ska följa. Men till exempel östra Finland är just nu i en jättesvårt position. Det som ju nu är helt centralt för Finland är behovet av infrastruktur, vägar, järnvägar och så vidare. I öst-västlig riktning. Det finns mycket prat. Mycket prat i Helsingfors. Men inga större beslut än så länge. Men alltså mycket prat här i Sverige och Norge. Och den viktigaste delen till exempel av östra Finlands stödpaket, det är inte pengar, bara. Det är förbindelserna till Sverige och Norge. Logistiska järnvägsförbindelser till strategiskt viktiga hamnar som Göteborg, som de norska hamnarna, är viktiga för hela EU, inte bara för Sverige eller Finland eller nordiska länder. Och det är ju någonting att finska statsminister Ursula von Leyen ska ha på agendan nästa vecka i Finland. Som tur har vi aktiva och modiga regionala aktörer, till exempel Kvarken. Regionerna i Kvarken har visat vägen för alla andra regioner. Det har till och med visat vägen för myndigheter och den statliga förvaltningen. Engagemanget finns alltså redan på den regionala nivån. Men engagemanget behöver också finnas på högsta nivå. Allra högsta nivå. Alla vet vad jag betyder. Statsministrar och statsledning. Här vill jag också nämna den finländska logistikbolaget Nurminen Logistics som fortsätter sin internationella tillväxt. Bolaget öppnar en ny järnvägssträcka i samarbete med Väterail AB från Haparanda och Umeå i Sverige till Göteborg, Umeå och Haparanda. Till Göteborg som är jätteviktigt just nu. Det ökar i sin tur livskraften och konkurrenskraften, det är självklart. Blandvara företag skärs inte på Finlands västkust och i norr. Detta är också en ny möjlighet till tillväxt för östra Finland. I norra Sverige kommer Nordtåg köta tågtrafiken mellan Luleå och Haparanda för att kunna möta upp VR-ståg. I detta skede handlar det om två eller tre sådana möten per dag. Men frågan är, vad är VRs position idag i Helsingfors och Finland? Men vad ska EU göra? Våra EU. EU bör nu bättre betrakta transportkorridorerna som går tvärs inom Norden som strategiska investeringar. Den diskussionen vi har haft om statliga stöd borde landa i att vi ser behovet att gemensamma investeringar på ett rättvist sätt. Jag hoppas och tror att nästa europeiska kommission kommer att dra upp dessa riktlinjer i snabbt takt. Ordförande, mitt tredje tema blir därför den nordiska plattformen. Sverige, Finland, Norge och Danmark spelar nu en jätteviktig roll på många sätt. Vi är förbilder i FN, i NATO och i EU. Då det kommer till ett
den gröna omställning är vi föregångare. Den nordiska plattformen handlar om en bra kombination av säkerhet, världens bästa utbildning, ekonomisk tillväxt och välfärd för alla. Men vi har också gemensamma utmaningar. Den ekonomiska tillväxten i EU är för långsam och den snabba tillväxten är ännu längre bort. Logistiska lösningar blir därför allt viktigare. Men nu behövs en gemensam engagemang och ett gemensamt ledarskap. Ärade svenska, finska och norska regeringar och näringslivet, låt oss tillsammans fatta besluten om att vi ska göra detta. Danskarna kommer säkert också med. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack för att du tog dig tid och kunde ta dig hit också. Men du pratar just om det här med att det blir mycket prat. Vad vill du se istället? Eller vad vill du se mer av? Det var kanske 20 år sedan. Vi hade statsminister Paavo Lipponen i Finland och Göran Persson i Sverige. Vi hade engagemang. Vi hade visionen. Vi hade så kallat toppnivå engagemang. Nuvarande regeringar, både Finland och Sverige, eller tidigare regeringar med Socialdemokraterna, samma utmaningar. Man behöver sådana synpunkt som är horisontal, inte bara i silos, gällande trafik till exempel. Ser du någonting, exemplet att vi ska kopiera Kvarken i större utsträckning så det är fler som ska engagera sig på regionen, eller är det just de här nationella engagemangen som du söker? Kvarken är jättebra exempel som Twin City approach. Man har till exempel Uleborg i Luleå, man har Vasa i Umeå, man kan ha Rovaniemi i Kiruna, Narvik kanske. Nu har alltså Norges sidan där. Men man borde se regional nivå, till exempel Kvarken, som exempel till hela Europa. Vi hade 750 miljard stödpaketten inom Europa, EU, så kallat RRF-paketten. Hur många projekten det finns mellan länderna? Det är frågan. Mellan Finland och Sverige? Noll i hela Europa. Hur kan vi ha konkurrenskraft mot Kina och USA? Kvarken är bra exempel. Att göra någonting och implementera någonting på riktigt. Vi ställde frågan igår till några av de deltagarna och säger att när tror du att det vänder? När kan du se framför dig att det kommer börja hända saker? Både mer prat och mer handling. Ja, absolut. Men det är så viktigt just nu då att statsministernivå i Helsingfors och Stockholm till exempel tar sådana commitment på agendan. Men samma i Oslo. Norges statsminister, han är jättebra gällande totalsäkerhet. Och Finland och Sverige, vi har exakt samma målsiktning med nuvarande statsminister Petteri Orpo. Så don't get me wrong. Vi borde bygga upp någonting tillsammans. Och till exempel boxen i mitten. Kvarken är boxen i mitten. Men man behöver statsnivåboxen i mitten mellan Sverige och Finland. Och kanske Norge. Så vi har ändå hoppfulla om att det kan börja ske saker snart. Ja, absolut. Ja. Men du, stort tack för att du kunde komma och en varm applåd till dig. Tack så mycket. Ja. Och ha det bra med Kjell efteråt. Ja.